Konflikten i Syrien har slitit sönder oskyldiga människors liv. Barn som Shahad, vars hus bombades. Hon förlorade sin bror, syster och sitt hem. Denna förtvivlade lilla flicka hade ingenstans att ta vägen. Medan människor fortsätter få sina liv förstörda, medan de förlorar allt de har, gör FNs flyktingorgan UNHCR sitt yttersta för att skydda dem. Ge desperata människor hopp. SMSa kris till 72980 och ge 100 kronor i månaden. Människorna jag träffar har flytt. De har flytt vardagliga liv som ditt och mitt. De har lämnat sitt hem, de har lämnat sina jobb, de har lämnat sina saker, sina vänner och ibland har de lämnat sin familj. Nu lever de ett liv i fattigdom där de försöker överleva från dag till dag. Med ditt regelbundna stöd hjälper du utsatta familjer få tak över huvudet. Du ser till att sjuka och skadade människor får sjukvård. Men viktigast av allt, du ger hopp. Hopp till människor som har förlorat allt. Jag vet att många berörs av det de ser på TV. Jag vet att alla vill hjälpa till. Jag är här, mina kollegor är här. Vi träffar dessa flyktingar dagligen. Vi ser till så att hjälpen når dem som behöver det mest. Snälla, smsa kris till 72980 eller gå in på fnflykting.se och ge 100 kronor i månaden. Vi får inte glömma dem som förlorat allt. Vi måste ge dem ett tryggare liv idag. Tack. Konflikten i Syrien har slitit sönder oskyldiga människors liv. Barn som Shahad, vars hus bombades. Hon förlorade sin bror, syster och sitt hem. Denna förtvivlade lilla flicka hade ingenstans att ta vägen. Medan människor fortsätter få sina liv förstörda, medan de förlorar allt de har, gör FNs flyktingorgan UNHCR sitt yttersta för att skydda dem. Ge desperata människor hopp. SMSa kris till 72980 och ge 100 kronor i månaden. Människorna jag träffar har flytt. De har flytt vardagliga liv som ditt och mitt. De har lämnat sitt hem, de har lämnat sina jobb, de har lämnat sina saker, sina vänner och ibland har de lämnat sin familj. Nu lever de ett liv i fattigdom där de försöker överleva från dag till dag. Med ditt regelbundna stöd hjälper du utsatta familjer få tak över huvudet. Du ser till att sjuka och skadade människor får sjukvård. Men viktigast av allt, du ger hopp. Hopp till människor som har förlorat allt. Jag vet att många berörs av det de ser på TV. Jag vet att alla vill hjälpa till. Jag är här, mina kollegor är här. Vi träffar dessa flyktingar dagligen. Vi ser till så att hjälpen når dem som behöver det mest. Snälla, smsa kris till 72980 eller gå in på fnflykting.se och ge 100 kronor i månaden. Vi får inte glömma dem som förlorat allt. Vi måste ge dem ett tryggare liv idag.